Tjena Vaxnivan och välkommen till ett nytt online-session med ganska udda personer. Jag vet inte ens varför ni är med i samtalet, men det är ni i alla fall. Och ni får säga era namn från vänster till höger. Vänta, vilken ordning då? Ja, vilken ordning? Det är helt random ordning bara för att Skype ger dig. Vänster och höger, det är så här rent politiska vad man står liksom. Okej, i alla fall Måns, Danne och Pontus som är i samtalet. Den värsta kombinationen nu. Jag är Måns. Ja, det här är den värsta kombinationen. Det är den bästa kombinationen. Kom igen, nu går vi ungefär. Och vi är på jakt. Vi är på jakt efter hästar och grejer. Eller Danne och Måns. Vänta, har vi en extra minecart? Nope. Fan, får jag springa. Okej. Oh fuck, det här är det. Nej, fungerar den här nu? Jag får glida fram. Så. Sådär. Okej, vi är i alla fall på jakt efter hästar och då åker vi i Nether för att komma längre bort. Och nu ska vi leta bort. Upp... Hästjakt. Men X-en... X går ju... De har ju på minus på X, eller? Ja, minus på X. Ja, så men vi åker till Z först. Kan du göra såhär ett såhär gitarrsolo? Det är såhär hästjakt. Det är hästjakt! Nej, okej. Det var som ett intro till någon jättedålig hästfilm, typ. Det är så här med Roger Pontare med, eller vad? Vad har hänt med Roger Pontare? Jag har inte sett honom på länge. Jag är lite orolig om han... Våra yngre tittare kommer inte veta om Roger Pontare. Det är synd, alltså. Synd. Jag vet knappt vem det är nu. Inte jag heller. Du vet inte vem Roger Pontare är? Jag känner igen namnet hur lätt som helst, men jag... Han sjöng i Melodifestivalen. Okej, okay. Ja, då är det 75, eller då är det inte konstigt att jag inte vet om vad det är, för att jag kollar aldrig på Melodifestivalen. Ja, men det var jättelänge sedan. Jag kollade på det för typ 5 år sedan och då var med. Så enda gången du kollade på det, då var med. Och bara för det ska alla komma ihåg han. Måns är ett jättestort fan av Roger Ponte, man har bara... Nej, jag är mycket mer större fan av typ... Potatis! Jag skojar om att jag var jättefan av, vad heter han, Brian Blessed. Nej, alltså det är skitjobbigt att hoppa av vagnar nu. Jag vet. Jag hatar det. Slå sönder dem. Förstår du vad de håller på med? Man måste hoppa av och sen slå sönder. Så nu åt min vagn i all evighet, för jag har gjort de här spåren så att ska jag kunna åka utan någon nu. Exakt, det är så jävla irriterande. Ja, 2100, här har vi. Ja, och döda sen... inte mig med den där jävla... Jag måste det fråga, hitiska? När du... Ja, det är hit för A där. Vänta, vad var Z? Eller X? Minus 1430. Hånga i rök på eller? Oh my god. Enchantments. Marcus typ hugger fram snabbare än jag kan springa. Jag springer nog så hugger Sandri. Springer du hugger samtidigt? Ja, det gör jag. Jag springer bakom, jag kan inte komma i kamp. Vad fan? Alltså, jag kommer ju inte i kamp med min egna huggande heller. Nu är vi ute. What? Ja. Vi hugger bara fram med äten så att vi inte... Vi borde inte springa och hugga, för då kommer vi säkert komma i lava någon gång. Åh, oh, shit. Jag har typ ingenting på mig. Det var bra att vi inte gjorde det. Vad är det? Vänta, oh my god. Jag har inga block. Okej, vi går upp här. Har inga block? Nej, jag skulle bara till Adam för att se vart folk hade sina jävla häst inavelgrejer från mig. Ja. Han sa ju det, jag bara okej. Så. Ja, häst. Svära Pontus. Hästuppfödning. Just det. Jag brukar aldrig svära. Jag svär aldrig heller. Nej. Jag gillar folk som inte svär. Ibland så kräks jag. Heter du Kalle? Heter Karl? Vem pratar jag om nu? Ja, exakt. Vem pratar jag om nu? Tyd pratar jag om. Tyd! Det är Tyd som är med mig. Ja, då hade det varit bästa tiden någonsin. Vad far är gud? Jag? Det var för att när jag huggde igen massa zombies för att få den här pickaxen, så släppte de guldbyxor. Marcus med guldbyxorna. Ja, det ser jättekonstigt ut. Ja, jag vet. Det ser ut som lite overallbyxor. Det ser ut som såhär 1940 att ta såhär byxorna upp till typ naveln såhär jättelångt. Men det har jag ju. Så ser ut som hakan.
Nej. Det är nog bäst att vara längst upp här, så att... Hur långt bort är det nu då? Vi är på minus typ 400. Ah. Vi bara går hela vägen, så att längst upp i nedre, så att det finns inte stor. Vad är i? 80. Okej, vi måste ner sen också. Annars är det bara sjukt jobbigt. Ja, vi måste ner sen självklart. Men bara för att vi ska slippa lava allting på vägen, så är det lättare att gå upp. Ja, men det är lättare att ta sig ner också. Det är bara en trappa, så bygger vi fram och samtidigt som vi går ner. Ja, jag har nog fullt inventory med block snart, så att säga. Jag tar upp någonting. Ja, jag har en fullt inventory. Ja, jag tar upp nu. Det börjar precis. Ja, okej. Oh shit, det kommer ju också få fullt inventory. Gå snabbt här inne, du. Alltså jag vill se det här. Det här är ju fan roligare än gå på hästhunt. Bara se det springa, slå sönder sten. Ja, det är, ja, vi går nu för det kom lava förut, så det var nära. Ja, det är, ja, man kan inte se någonting om man hugger när man springer, så att man kan knappt se någonting när man går, så att om jag faller i lava nu så är det mitt fel. Ja, det är ditt fel, Marcus. Ja, det är mitt fel. Däremot om jag hade sprungit ska det inte vara mitt fel, Marcus! Nej. Dö inte för guds skull. Precis när vi står också. Åh, tur. Det måste jag se sen på videon. Det, bara, det brukar ju vara lava. Åh, shit. Åh, shit. Ja, men igen! Vad är det här, Danne? Jag vet inte. Det skulle vara något så här kom hit, typ. En sån grej. Så jag passar facklor på den. Alltså... Det är typ så här en gyllene sten, en ögonsten här. Det är så socker på den också. Vad är planen då? Att vi ska gå långt i nedre och sen göra en portal och så. Exakt, vi har massa obsidian på oss och en tändare. Är det någon som vet koordinaterna till Avalon? Oh, en tändare. 22 000. Det är typ 22 500 någonting. 22 000 någonting och så 500. Är det ja, typ 400. Det är för långt helt enkelt. Ja. Så vi kommer få det tufft att transportera hästar. Jag kommer döda dem själv. Speciellt, vi kommer så här gå över hav. Det kommer inte gå, Det kommer inte gå att gå med hästar över hav. Hästar kan inte simma. Nej. Jo, de kan Jesus simma, hästar. Men långsamt. De kan inte flyga. Det här är till Marcus video. Kan man inte lägga hästar i båtar? De bara sjunker båtar på sten. What? Okej, vi är på 800 nu. Det går ju asnabbt så här. Jag vet. Kom hit, vi står och hoppar på en ögonsten. Vi håller ju på. Jag tror vi går på ett andra hållet. Så roligt var inte. Alltså jag blir fan hypnotiserad av allt som faller. Om det kommer ett hål här, fan, jag kommer inte hinna se det. Jag har snart fullt inventory med fan. Har du? Jag har plockat typ Marcus block i typ så här, 4 minuter. Jag har typ... alltså, vad skulle du säga, Danne? Du hade börjat på någonting och sen... Tror jag kommer ihåg det. Nej, jag tror inte. Är du Pontus? Men... Ja. Du sa att du behövde en så här stark man med dig som hade blocks. Nu är du en så här saftig man. Det som är blocks du har. Manligheten avgörs ju hur mycket blocks man har. Ja, hur många blocks man har. Det är you got blocks. Nu är vi på 1100, vad var det? 1400 var det. 1400, det är inte långt kvar nu. Är ni på samma, har ni gått vidare eller? Nej, vi står kvar på punkt. Ja, stannar jag. Jag bara... Jag kommer tillbaka sen, jag ska bara kolla om det finns grejer där framme. Zeta var ju 2100 också, så vi måste till vänster innan vi börjar hugga neråt sen. Ja, nej. Men de står antagligen inte precis på blocket. Jo, Marcus, det gör vi. Jo, det gör vi. Är det? Ja, absolut. Båda står på samma block. Båda står på samma block. Finns ett helt nödre, liksom, hur stort tror jag, så det bara står i varandra på samma block. Ja, jag har ingenting annat att göra. Vad kan man göra, liksom? Skulle leta hästar. Vad hade du? Nu är min pickaxe snart hälften. Jag och Marcus har stått bredvid varandra, för vi är så... Tror att jag hade en Sproilans ny pickaxe med mig. Sproilans? Var en helt ny rön använt halva? Ja. Åh... 400 snart. Nice. Ska vi till 2100 på så här... Alltså, det händer hela tiden! Hugg till vänster istället för höger, för vi måste ändå till vänster sen.
Jävla vad nära det var den gången. Ja. Oh. Ja, nu har jag blockat det. Okej, nu kanske inte är så bra om vi hugger rakt ner heller. Men nu ska vi sluta hugga framåt. Vart? 1430. Jaha, Amma. Jag kommer bli rik. Jag kommer bli rik. Kommer du? Vadå? Jag... Frida vill byta mitt guld mot diamanter. Va? Och jag har 4 stacks guldblock. Ja, men hon har väl inte så mycket diamanter. Varför det är inte så många mest diamanter. Varför vill man guld? Och inte nog med det, så är det bara... Mm. Okej, där. Hugg inte rakt ner, snälla. Nej, det är ju inte. Fem guld per diamant också. Halva Va? Priset. What? Hur mycket pengar har hon? Ja, det är sant, jag kan... Hon kommer ju inte köpa allting, för fan. Kan vi inte ha så mycket diamanter? Hon bara gav dig trä. Ja, just det, ja. Vad har det med det här att göra? Okay. Lilla tack för trät, om du kollar. Jag tror inte hon kommer göra det. Ja, exakt. Klipp där, Marcus. Klipp där. Bara klipp det jag säger. Ja, Frida. Men det lät ju klippt redan från början. Hej, är ni här nu? Hej, Danne. Hej. Tja. Oh my god, vad fan har lagt sitt guld? Hej där. Men, okej. Har du inget armor? Du har såhär, du har smörbyxor, Marcus. Jag säger det. Danne vill ha inte tänder, alltså, de matchar mina vita tänder. Alltså... Danne vill ha inte tänder. Du kan få en gästligt också. Ja, tack. Fast, vänta. Danne, vänta. Ja, exakt. Wow. Morötter. Här, du kan också få en... En carrot och en stick. Oh my god. Nej. Jag får den som är det. Jag får... Ska vi gå nu? Ja, vi går. För guds skull. Let's go. Alltså, hästarmen ser ut som typ en räka. Jag vet inte. Vad är hästarmen? Det som vi håller i. Det är räka. Det ser ut som en jävla räka. Ja, vad du räkar med dig. Det skulle också kunna vara en bacon med mor några så här stripes på sig. Ja, typ. Okej, vi går hit så. Mer springande. Ja. Yeah. Springande, ja, yeah, det är det jag är bäst på. Woo! Woo! Alltså, intressant. Oh my god, glowstone, det ser man aldrig. Jag vet. Glowstone överallt. Om det hade varit feederbeats så hade vi börjat dregla, ja, ser du det? Ja. Oh, kul, god. För jag spelar aldrig feederbeats. Man behöver glowstone till fan allting. Eller ja, bara solceller typ. Ja, men det är allting. Jag vet, det är det där vi höll på. Ja, jag vet. Oh. Va? Feather falling. Ja, det där kommer inte vi kunna göra tyvärr. Exakt. Jag tror med det så brinner han ner. Det genereras aldrig. Inte alls mycket för mig. Jag kan inte se alls långt fram. Nej, men gör den gott. Hon har redan sprungit här. Jag har sprungit här så att det slipper igen. Ja, jag ville kolla om det fanns här på Ortress, men det fanns det inte. Spoilers. Spoiler att det inte fanns ett Fortress i varenda. Ja. Jag måste kolla. Det är så jävla coolt. Alltså ni kan ta all den här grejen. Jag tar den allting efter dig. Jag tar bara för XP. Vad är det där? Quartz. Jag vet inte vad det är. Man gör redstone grejer. Det är nya materialet som kommer förr. Okej, du ska bara gå över den här. Oh crap. Ja, men jag har ju inga block. Pontus. Det där objektet. Eller materialet. Vad gör man med det då? Det är byggmaterial. Quartz. Här är det. Okay. Ja. Man kan ju pela av det här också. Det är ännu snyggare. Okej. Okay. Alltså, fan vad jobbigt att gå över. Vad går snabbast? Typ diagonalt. Tänker jag. Det snabbaste går att gå... upp i luften och in i taket. Ja, typ. Snabbast är väl om alla bygger en rad här och sen bara... Fast det är ganska jag kommer trilla. Det är katastrof. Nej, men det här är så här Avalonvägen i repris. Ja, just det. Du har ju tränat för detta. Du har ju varit praktikant på Avalonvägen. Ja, just det. Jag gjorde typ 13 000 block. Och det såg ut exakt så här. Det var fast det var vatten där nere. Och så var det finns ju video på min kanal. Det här är helvetesvariationen av Avalonvägen. Han kan sina grejer. Ja. Det är krämkvällen om igen här. Ja. Yes. Mitt lillfinger, jag tror det böjde sig typ dubbelt så mycket som det var böjt den kvällen, alltså. Det var så...
Ja, man kan inte gå ovanför mansolitaket. Men jag har redan börjat här, så... Ja, ja, tar av dig hjälmen nu. Ja. Ta av mina byxor. Nu ser det ut som jultomten, så jag måste ha byxorna på mig för att se. Jultomten? Jultomten har inga byxor. Nej, jultomten! Det kan bli en låt. Så här, jultomten utan byxor. Ja. Jättebra låt. Är det någon som har trä? Kan bli en jävla då? Trä? Jag har trä. Ja. Nej, har du det? Vet du vad jag vet här? Vad sa du att du skulle ge? Ett fortress. Workbench. Okej, vänta. Och så får jag ni där borta. Jag har ju kommit över. Eller nej, det gör ingen skillnad för mig. Jag har inga, jag har inte järn. Har någon så en var... järn, tacka? Nej. Jag lämnar den. Marcus, har du, eller har du en järn, tacka? Va? Vad säger du? Försöker du säga mitt namn? Nej, varför gör du sånt här? Nu går vi. Går vi. Ja, väl. Åh, jävla farligt, Marcus. Fan, vad snabbt. Varför går det såhär quartz bort fortsatt? Alltså? Marcus, tappa inte fokus. Om jag bara råkar nudda. Om jag råkar nudda. På en halv sekund. Hestarver! Min hestarver! Ja, då finns det i fortress. Det finns bara fortress. Det finns lådor med hestarver. Men om vi får guldarmor nu så får ju vi andra ta det. Ja, ja, nu delar vi upp det, naturligtvis, om vi hittar. Vad är det här då? Även i den här lavan, är det någon som vill kolla? Finns någonting under? Marcus, gå ner i lavan och kolla. Gå ner i lavan och kolla, du kan ju göra så här annars. Ja, men jag tänkte mer på att som det målet. Det, ja. Var ska ni? Vi går vidare i fortsätt. Smart. Ja, det är ganska smart faktiskt.